Idag har vi haft en rekryteringsmässa där 9 olika bolag har varit här och rekryterat våra elever. Det har varit fullt hus och vi är jätteglada att så många verksamheter har varit här och presenterat sig och att så många elever har visat jättemycket intresse för tjänsterna som de har ute. Rekryteringsdagen tycker jag faktiskt är väldigt toppen för att man vet att man får träffa personer som jobbar inom olika områden och jag tror att det är lättare att få jobb då. Det är väldigt roligt att studera på MOA-skolan här i Linköping. Det är väldigt nära med lärarna. Det blir ett väldigt personligt möte och man trivs väldigt bra. Man får den hjälp man behöver. Vi har ju både till sommaren nu så behöver ju vi personal och även vikarie efter sommaren. Jag tycker mitt jobb är jätteroligt och jag är jätteglad att jag skola om mig som lite äldre. MOA-skolan hjälpte mig med mycket. Man får se MOA:s verksamhet och man får se de andra aktörerna på marknaden inom vård och omsorg. Och sen får man ju framförallt att träffa eleverna som vi hoppas ska kunna bli våra medarbetare framöver. Vi har ju ett stort rekryteringsbehov, det har vi nästan hela tiden, men framförallt nu och inför sommaren.